Då sätter vi igång. Jättekul och kul att se så många kunde också närvara och tog sig an tid att vara med på det här webbinariet. Det värmer verkligen. Det här blir ju nästan en av våra första webbinar som vi kör i vår nya studio som ni kan se här också på svenska också, vilket är stort. Vi kommer idag täcka ett ganska viktigt område som jag har erfarit med många kunder i många kundsamtal och kommer egentligen ge lite syfte och agenda med mötet. Men det handlar i stort om vikten av bra kommunikation inom företag och hur man också kan samarbeta effektivt ihop. Lite riktlinjer också innan vi går in i webbinariet är också att vi har en question and answers. Alltså du kan ställa er frågor under webbinariets gång så kommer jag ta de frågorna så fort jag ser att de dyker upp på skärmen och när jag får möjlighet. Det har ni i ett högra hörn längst upp i hörnet så har ni möjlighet att ställa frågor under webbinariets gång. Ni har också en chattfunktion också där ni kan skriva under webbinariets gång också med era tankar och idéer. Så jag har ett öga på det och vi ska nu börja en liten kort med introduktion med vem jag är. Jag har jobbade som Enterprise Business Consultant på Omnitas Consulting och jobbar då med sälj. Jag jobbar mycket mot Enterprise och lite SMB-skiktet egentligen i bolag. Jobbat de senaste 5 åren med just och sålt projektsystem, kanske lite mer avancerade system. Även CRM-system och ekonomisystem, så hela egentligen paletten av system och det är egentligen där jag hittar grunden i vad är den stora utmaningen många företag har och det ser jag mycket kopplat till hur man samarbetar, hur man nyttjar sin plattform effektivt egentligen i olika samarbeten när det kommer till projekt, när det kommer till CRM kopplat till marknaden etc. Och det kommer vi gå in lite på de vanliga utmaningarna i detta webinar. Men först de som inte känner till oss här, jag ser några stycken här som inte har med, som inte känner igen. Så vi kommer ta en liten kort brief vilka faktiskt Omnitas Consulting, mitt bolag, är. Först och främst ska vi börja med agendan. Så här ser lite agendan ut. Vi ska först börja med lite kort kring mål och syfte. Vad vi kan ta med oss från det här webbinariet. Vilka vi är på Omnitas. Vi kommer sedan gå in på webbinariets innehåll som handlar om vad är det för vanliga utmaningar organisationen har idag och vad är själva orsakerna till det här. Men också vad ger för konsekvenser och därför kommer vi summera lite slutsatser kopplat till just kommunikation och samarbete. Vi kommer också visa några exempel på hur det här kan faktiskt se ut på bra funktionalitet som man kanske bör ta i beaktande när man tittar på ett system eller när man utvärderar sitt befintliga system. Och därefter har vi en kort frågestund egentligen om ni har slutliga frågor egentligen. Men de går bra att ställa under webbinariets gång. Så lite bakgrund då, om vi börjar där. Vad tanken är med mötet. Och det är att ge en ökad förståelse för liksom vanliga utmaningar företag och konsekvenser. Företag har vilka konsekvenser det får för företag. Men framförallt så handlar det om att ge tips och se till att ni inte kommer hamna i samma sits och ha de utmaningarna. Och faktiskt ge dem förutsättningarna för att kunna skala er verksamhet på ett bra sätt organiskt. Vi börjar med lite kort kring vilka Omnitas Consulting är. Vi är en managementbolag som är väldigt duktiga på teknik och IT. Vi är väldigt duktiga på att titta på en kunds behov och processer och också ge tips och råd på hur bör sin IT-miljö se ut och hur ska man få en central rapportering kring sina processer. Så det handlar mycket om att optimera den utifrån sina processer. Där vi blir mycket utifrån våra kunder en rådgivande part egentligen. Så här bör ni gå tillväga när processerna för att få ut det till exempel. Men också optimera den befintliga miljön. Vi samarbetar med väldigt många olika partners. Jag ska säga vår huvudpartner vi är faktiskt världens största partner till Monday.com som är ett projekt- och CRM-system i grunden där det finns mängder av olika use cases att kunna göra den plattformen. Men vi samarbetar med också många andra plattformar kopplat till detta.
Vi är cirka 30 anställda på företaget och sitter i Stockholm, men vi har också personal i UK. Vår primära fokus är just Norden mot den svenska marknaden och även i Norge och Danmark. Men vi jobbar också mot har personal på plats i UK där vi också jobbar, men också internationella kunder som vi faktiskt hjälper. Vi ska dra lite kort på vilka typer av kunder det är. Det här är några referenskunder som vi jobbar med idag, där flera använder hela plattformen som en central del i sin systemflora, men också vissa företag jobbar kanske med delar av systemet. Så det kan se väldigt olika ut. Bra, då ska vi faktiskt djupdyka ner i själva webbinariet och inte lägga så mycket tid på vilka vi är, utan faktiskt vad är de vanliga utmaningar och orsaker till många utmaningar som många företag har idag egentligen. Vi börjar med de kanske mest uppenbara, och det är faktiskt att man saknar systemstöd idag, många. Det kanske funkar när man är i en startup-fas, att man är få på företaget att kommunicera via mail, att man har Excel-fil och bolla. Men oftast brukar jag märka i mina samtal i alla fall, när man blir runt över 10 anställda, det är då man börjar se att man behöver ha någon form av struktur, man behöver ha systemstöd som faktiskt hjälper en i det dagliga arbetet. Jätteviktigt. Och motsatsen till det är också att man inte har integrerat system. Och det här är ju när man är ett större företag och kanske byggt upp sin systemflora. Man kanske börjar med ett system och sen kompletterar man utifrån sitt behov som växte. Och till slut så sitter man kanske med 20-30 system. Som inte kanske oftast är integrerade. För integrationer är någonting som många företag också ser som en jobbig kostnad och inte jättekul kostnad att göra. Utan då kanske man ser att man tar den manuella påfrestningen att föra över och flytta information mellan systemen. Men man kommer väl till en sits där man säger shit, nu börjar det bli för mycket, nu börjar det bli för komplex den miljön vi har, vi måste se över den. En annan är ju också att man då som sagt, när man har byggt upp den här floran av många system, att det blir problem med liksom kommunikationskanaler blir allt fler. Man kan kommunicera och anställda har ju lite sitt val egentligen om man inte har etablerade rutiner att jag kommunicerar här borta för den plattformen tycker jag är bättre. Så det blir mycket från anställdas intresse egentligen vart man kommunicerar information. Och då har man då information på flera olika ställen, vilket då ger konsekvenser, vilket vi kommer till i nästa slide här. Det är också, om man tittar på plattformar idag, skulle jag säga också en väldigt viktig sak att värdera när man väljer en plattform. Att titta på liksom samarbetsmöjligheterna i den här plattformen. Hur kan man samarbeta, kommunicera med varandra? Jätteviktig faktor, och den ska man inte ta för givet. Att man kan samarbeta, att man inte behöver flytta kommunikationen utanför systemet. För det är det många gör idag, att man ser att den här plattformen är inte innativ nog att kommunicera med mina kollegor. Vilket gör att jag flyttar informationen till exempel Slack eller andra kanaler där man tar det via mailkonversationer. Och då blir det plötsligt att man har information som inte finns. Man kan inte komma åt historiken, för den kanske finns på en anställds mail eller Slack-kanal om en annan kollega. Det här är också en punkt som är väldigt underskattad, ska jag säga, som man som företag faktiskt också behöver se till den anställda och användarvänligheten i systemet. Alltså superviktigt att se till att dels att ledningen trivs i den miljö och får den dagliga rapporter och enkelt kan manövrera i systemet. Men framförallt så handlar det om att anställa också, att de ska göra så enkelt för dem och att de vill jobba i systemet. Att se till att systemet är anpassat utifrån varjes roll och att de också ser värdet i den plattformen. För det är ju utan att, om inte de anställda vill rapportera, så kommer inte heller ledningen kunna få ut rapporter på hur verksamheten går eller projekten går. Det är typiskt case är väl säljare gentemot en säljchef, där säljchefen säger: har ni registrerat alla era deals? Och då någonting för att liksom kolla upp och säkerställa att allting är registrerat och att han också kan lita på de siffrorna. En jätteviktig del och se till. Vi fortsätter med några till utmaningar. Och då skulle jag vilja
trycka på också sätt att dela information. Någonting som kan vara väldigt begränsat i många system att göra snabba och enkla överlämningar till en projektgrupp. Till exempel från en införsäljningsprocess där man stänger en affär, att man ska skicka vidare egentligen kring caset till en leverans som säger så här är kunden och så här har vi snackat och så här är tanken kring leveransen. Att få den briefen kräver idag mycket för många kunder, att man behöver boka möte, ha flera möten med leverans för att sätta egentligen förutsättningar för en leverans. Och det tycker inte jag ska behövas, utan vi har system som ska göra det åt oss och de ska också ha tillgång egentligen till den historik som vi säljer. Jag tror vi har gjort i CRM:et också, som säger vad som har hänt i varje möte och varje mötesanteckningar från de här mötena som vi har haft med kunden. Jag kommer också visa exempel lite senare här hur en sån överlämning kan se ut och faktiskt hur vi själva jobbar. För det handlar ju också till det här, så handlar det om att få det här informationen i rätt given tid. Så tid och plats är superviktigt. Det här är någonting som också kan vara en brist i många system och någonting som vi ser är väldigt viktigt i olika faser, och med tanke på att vi som i verksamhetsroller har väldigt mycket saker på våra agendor och dagliga jobb, så måste vi i systemet också hjälpa till att se till att vi får notifieringar när saker behövs göras, men också prioriteringar när olika projekten då kanske går över sin budget utifrån estimatet, att man får notis att här behöver vi agera. Och det är någonting som inte en projektledare ska behöva kontrollera. Det finns flera kunder som behöver gå in i Excel eller gå in i sina projekt och kontrollera, går det här enligt våran estimerade plan? Utan att ha tilltro till egentligen systemet, att de ska säga till när saker sker. Och det handlar ju givetvis också kring liksom hur uppsättningen ser ut i en projekthanteringsverktyg då. Men sånt är jätteviktigt, och det är viktigt att se till att man hittar den här kombinationen av man ser också att man ska inte behöva ta en kontroll, utan det ska systemet hjälpa en med. Det här är väl kanske det allra viktigaste, alltså utbildning, att ge faktiskt anställda rätt förutsättningar att förstå plattformen man jobbar i. Dels liksom hur systemet faktiskt fungerar. Vad det finns för möjligheter i systemet utifrån sin egna roll, intresse. Men också liksom verksamhetens rutiner. Hur gör vi i projekt? Vad kommunicerar vi informationen? Ska vi kommunicera dem i en projekttavla eller ska vi kommunicera dem på Slack till exempel? Men här måste vi ha det enhetligt liksom. Och mitt tips är här alltid att hålla det så mycket inom plattformen. Så fort man hoppar utanför plattformen och för saker i andra kanaler, så försvinner den informationen och den tillgängligheten som kanske leverans behöver i nästa fall. Eller någon support, vilken information man nu som behöver informationen. Så den är superviktig. Nu ska vi gå in lite på konsekvenserna egentligen av de här utmaningarna som jag pratat om. Och jag har skrivit egentligen 3 konsekvenser som egentligen symboliserar alla de här utmaningarna som gått igenom idag. Och det skulle jag prata om spårbarhet. Jätteviktigt, och det är väl det som många också brottas med, att man har informationen på väldigt många olika ställen och delar. Det skapar bara egentligen oro för företaget. Dels liksom, är de här siffrorna korrekt som vi har? Har vi rapporterat in allting? Har vi all information i vårt system för rapportering? Och där handlar det om också mycket manuella uppföljningar och uppföljningar kring kollegor. Vart hittar jag informationen? Och då kommer vi faktiskt in mycket på det här också med tillgängligheten. Att det är viktigt att när man är klar med en uppgift, eller att du också har rätt förutsättningar att genomföra nästa uppgift, till exempel, att du får över informationen från den personen som du tidigare uppgift, egentligen hur det har gått, så att du kan genomföra din uppgift också på rätt sätt och ha rätt information vid rätt tid och given plats.
Och det handlar lika så liksom den fysiska miljön. Nu många konsulter ute och reser och rapporterar kanske på resande fot, att man också har tillgång till att komma in i verktyget och kunna rapportera även på resande fot och komma åt informationen inför ett möte med en kund till exempel. Och riktighet. Alltså, jag vet att väldigt många företag jobbar Excel och där kan det väldigt många olika versioner av ett dokument och det kan delas på mail etc. och det kan göras på Slack, vilket gör att man kan nästan aldrig riktigt vara säker på är det här den senaste versionen vi jobbar ut efter. Det är jätteviktigt att man får det rätt. Vi ska se om vi har också några frågor kopplat till detta. Jag ser att vi har en fråga som har kommit in här. Och den lyder, ska vi se. När det kommer till filhantering i plattform, hur delar man med sinsemellan effektivt i organisationen? Och det är en jättebra fråga. Och en fråga som faktiskt många har utmaningar i, hur man också delar filer. Här finns det ju, det är lite beroende på, om man kollar på projekt till exempel, och här är det lite olika beroende på vilken typ av verksamhet man är. Jag säger att de som har mediebolag, de har ganska tunga filer. Och där finns det oftast mycket begränsningar i många projektverktyg egentligen. Det är mycket man kan ha på plattformen. Och då måste man ju tänka på hur ska vi då lagra våra filer och enkelt kunna komma åt dem när vi väl jobbar i projekten. För det är verkligen en stor utmaning. Och där kan man ju ha olika liksom SharePoint och Google Drive till exempel, där man kan ha olika genvägar in där så att man kommer åt informationen. Och där kan man ha genvägen i sitt projekt till exempel, så man snabbt kan komma åt. Och man kan också vidare här med olika automationer, även när man skapar ett projekt, se till att det skapas en mappstruktur med alla mappar etc. Så allting är klart när projektet startas, och att den här länken, snabblänk genvägen till driven också finns exempel i anknytning till när man jobbar med projektet, så att man lätt kommer åt informationen, så att man inte behöver eller använda andra sätt egentligen för att kommunicera information. Så det handlar mycket om att göra det tillgängligt, för det är då folk också kommer att nyttja det. En viktig del. En jättebra fråga. Vi går vidare. Och det tänkte vi kolla lite slutsatser kopplat till det här. Och egentligen den stora slutsatsen är ju att det här kostar väldigt mycket pengar. Alltså det blir väldigt mycket extraarbeten, mycket uppföljningar. Det här påverkar givetvis sina kunder också negativt, att det blir förseningar i leveranser. Men framförallt också att det tar väldigt mycket tid internt. Att behöva leta efter information och också säkerställa att det är rätt information och att den är uppdaterad. Det kräver som sagt att hålla lite samman här, men det blir väldigt många onödiga möten och uppföljningar egentligen som inte behövs egentligen. Mycket av det kan automatiseras, sådana här processer. Så det är en viktig del att man tittar på sina processer och säger, är det här en process som vi skulle kunna automatisera? Och verkligen värdera, är det lönt det också? För det är också en annan fråga att titta på hur mycket tid faktiskt det här tar oss. Finns det besparingar att göra i den här? Ibland så kan man se att det här gör vi inte så ofta, så det kanske vi kan göra manuellt. Så den delen är väl en del man får titta utifrån en kostnad- och besparingsdel egentligen, om det är värt. Men också kanske den stora slutsatsen. Vi är människor och vi är inte robotar. Jag säger inte att vi ska byta ut mot robotar, men jag säger att vi ska hitta en balans där, tror jag. Vi ska dra nytta av automationer, vi ska dra nytta av den teknik vi har. För det kommer hjälpa oss människor att hålla mer fokus. Det som min chef också säger, Fredrik, han säger att robotar är dumma, men de gör jobbet klart i rätt tid och rätt plats, alltid. Så de kan man lita på.
Människor, vi är lite opålitliga där kanske. Ibland så missar vi saker. Nästa slide, då kommer vi gå in lite på liksom tips på lösningar. Jag kommer ge 2 tips och jag kommer också ge lite exempel på faktiskt lösningar som vi faktiskt jobbar med mycket i funktion som finns i Mondays värld, men som finns också i många andra system. Men det är värt att ha dem kanske lite i åtanke när man tittar på system och värderar plattformen utifrån de här delarna. Dels handlar liksom om notifieringar och taggningar, att kunna kommunicera enkelt. Vi var inne på det tidigare, att enkelt kunna samarbeta i det. Jag kommer visa ett exempel på det. Men också automationer. Vad finns det? Hur är automationsmotorn i plattformen? Monday är en jättestor styrka i faktiskt automationsmotorn. Jag ska visa ett exempel också på hur det kan se ut. Och överlämningar. Hur ser en överlämning ut i systemet? Kan man göra det enkelt från leverans eller från en säljavdelning till leverans till exempel, då, som är ganska vanlig. Och det här är väl några enkla råd som jag inte vill liksom skicka med er nu. Liksom. Se till att det här är många företag ser kanske inte värdet i det, men det är så viktigt att man utbildar sina anställda i systemet, men också i era processer, för då kommer det här göra. Även om den kanske är lite tråkig kostnad och gå till utbildning, så kommer det vara en bra investering att faktiskt personalen använder systemet utifrån den högsta potentialen i systemet egentligen, helt enkelt. Sen säger jag med en litet finger i luften att färre system är oftast bättre och troligtvis mycket billigare också. För det begränsar ju också antalet licenskostnader då, att du behöver inte lika många licenser i flera olika system. Och själva sätta igång implementationen och utbildningen tiden det tar för att komma igång med system. Så att försöka hålla det till få system är ganska bra. Då tar du bort mycket valbarheter, att kunna kommunicera på olika system, men att hålla det i så få som möjligt. Sen måste man alltid titta från plattformen. Täcker det här våra behov i plattformen? I vissa fall så behöver man givetvis komplettera med externa lösningar. Och då kommer ju såklart, det är genomtänkt till min sista punkt då, vilket är integrera mera. Och jag förstår att det låter mäktigt, men det är inte så mäktigt längre. Även jag kan i dagens samhälle, med den tekniken vi har idag, också integrera. Vilket jag trodde inte jag kunde säga för några år sedan, för 5 år sedan. Utan nu förstår man lite hur det funkar. Och det handlar egentligen bara om utbyte av data, integrationer, och där man då mappar olika. Men det finns också en no-code, så man behöver inte ha kodning egentligen och kunna vad kodning är och vad det innebär. Utan no-code-plattform, och vi jobbar ju med en partner som heter Make, som faktiskt gör det jobbet enkelt. Så att nu finns det inga ursäkter, och mitt tips är verkligen se till att integrera mera. Det kommer spara tid. Så, då ska vi gå in på några exempel. Notifiera taggningar är ju en jätteviktig del. Jag kommer ge exempel på hur en sån här taggning ser ut i Mondays värld nu då. Värderar i andra system. Men här har vi till exempel en bra taggning. För den här taggningen i Monday, i det här fallet som ni ser, den ser man i sin kontext. Så till exempel, här vill man då kommunicera med en person, man taggar personen, och man vill kommunicera utifrån en status, till exempel, i det här fallet. Man hänvisar till informationen och kan då skapa en konversation kopplat till den delen, så att säga. Väldigt mer innovativt egentligen än att ha en projekttavla där man behöver skriva sin hänvisning. Men också notifieringar överlag liksom, i plattformen. När man har all data och man har allting uppsatt och man har satt sina regler, då får man ju regelbundna notifieringar, och man ska förlita sig på systemet är uppsatt på rätt sätt. Att man inte ska behöva kontrollera hela tiden hur saker går. Släppa sitt kontrollhet där, utan liksom förlita sig på systemet att notifiera när saker sker. Och här har man då egentligen uppe i högra hörnet alla notifieringar som egentligen berör dig, din användare i plattformen. Om vi går vidare till automationer också.
så är det en jätteviktig faktor, och där pratar vi mycket i Mandys värld, men också i andra system också. Det handlar om triggers och actions när saker triggas. Till exempel kan det vara när en kolumn ändras eller ett värde läggs till. Då ska en action göra, och en action kan ju vara att man ska uppdatera, man ska flytta kanske ett item eller skapa en grupp till exempel. Då ska det ske. Det kan vara exempel som vi pratade om tidigare, när ett projekt skapas, då ska det skapas en mappstruktur i OneDrive eller SharePoint med de här mapparna. Det kan vara en typisk sån poäng som man kan skapa. Jag kan ge några exempel på fler recept som jag har i Mondays värld. När till exempel, jättevanligt, när projektuppgifter går över sin liksom slutdatum, då ska projektansvarig få en notis om det. Så här styr man verkligen, och det här får man titta utifrån sina egna behov och intressen av notifikationer och liksom påminnelser man ska få när saker sker. Här finns en mängder. Så här är bara att vara kreativ. Överlämningar. Tänkte jag visa ett exempel faktiskt på hur vi jobbar. Det här kan ju formas utifrån vilka överlämningar som helst, om det är till support eller implementationsgäng. Men vi har i våra kundkort så har vi en handover brief som ni ser här. Och där gör jag en kort brief egentligen kring den kunden som jag har jobbat med och som jag har då stängt, och där jag har kommit fram till vilka behov de har, men också skrivit med detalj vad handlar det här caset om, vad ska implementationen innebära, vad ska de ha uppsatt och vad är viktiga parametrar i det här implementationsprojektet. Och när jag har fått det här kontraktet signerat så kan jag trycka på den här dealen då, closed, och då kommer den här informationen skickas till projektgruppen, där de får den här briefen. Den skickas också till vår CSM-grupp som jag var här på Omnitas. De får också information kring vem kunden är, och de kan också börja förvalta och börja också sätta upp ett uppstartsmöte och börja bygga åt dem en miljö i Monday. Så det är utan att jag behöver göra så mycket, utan bara utgå från min miljö, min trygga miljö i Monday och göra det här, och sen så tar de över och så återkommer de om de har frågor kring det här. Väldigt enkelt, det ska inte vara svårare än så, det ska vara superenkelt. Bra, jag var egentligen alltid väldigt paff att det var bara frågor kvar, men det var egentligen hela webbinariets gång, och jag tror inte vi har fått in några fler frågor. Ni får jättegärna ställa frågor nu, så väntar jag någon minut. Annars får jag tacka för mig och hoppas att ni såg nyttan av det här webbinariet och kanske fick lite idéer. Det här var ju syftet egentligen att titta på om ni är en upphandling av nytt system. Vad ska vi kanske tänka på i det här? Men också liksom när ni tittar på befintliga miljö, att utvärdera det här. Hur funkar det för oss idag? Har vi utmaningar? Och jag förstår att det här blir väldigt generaliserat, men om ni vill få mer skräddarsytt och lyssna in era behov i er verksamhet, så är ni varmt välkomna att kontakta mig. Jag tror ni hittar min information också kring webbinariet där ni anmäler er. Så är ni välkomna att kontakta mig om ni har fler frågor. Tack för mig och ha en trevlig kväll.